som gjort det i Sverige. Då är det lätt att säga att nöden är uppfinningens moder. Du kan köpa för vi alla problem. Ta mig till Sverige då. Du är inte Sverige. Jag förstår att ni har betalt när ni är sjuka. Jag förstår att ni har betalt när ni är lediga 5-6 veckor per år. Att om ni får barn så ni får betalt 1,5 år hemma med barnen. Jag förstår att ni får betalt om ni säger upp er från jobbet för att ni inte trivs. Efter 3 månader får ni betalt av staten. Kan det verkligen stämma det? Ja, A-kassa måste man väl ha rätt till. Ta mig dit där, ska jag lägga mig i en hängmatta, söka ett jobb, jobba där ett tag, säga upp och ligga och bara tänka. Så ska jag hitta på idéer. Det gick bra att åka hit den här diktatur och lägga pengar på våra turistattraktioner så vi fick in lite pengar. Nu är det en demokrati så har det rasat med 70%. Det är nu vi behöver pengarna. Och så sa han det, säg det till alla som lyssnar tills du inte behöver säga det längre. Åk till Egypten. Åk dit, lägg pengar i en begynnande demokrati. För en begynnande demokrati utan pengar resulterar i vadå? Fattigdom och vadå? Fascism och diktatur naturligtvis. Det var bättre på Mugabes tid. Såklart. Så åk dit, okej? Okay? Nu har jag uppfyllt mitt löfte. Och det är inte som att jag liksom säger, åh, ni måste, det är inte ett straff man pratar om. Liksom, snälla, åk dit. Och då föreläste jag i Egypten i höstas. Eller jag föreläste inte, jag skulle föreläsa. Jag skulle föreläsa för ett gäng arabiska affärsmän och ett gäng amerikanska affärsmän på samma konferens. Men, den ställdes in. Det är vad man lever med. Det har man gjort i hela sitt liv. Det är det man känner. Det är det man lever. Då tar man Sverige. Så här såg det ut för 15 år sedan. Så här ser det ut idag. Jag var där för 12 år sedan, nej, 15 år sedan. Och jag var där. Hör man med i vilken värld de har fötts in. Vilken värld de har levt i. När min son går i skolan så är MVG det högsta man kan ha. Du kommer ihåg allt jag sagt och du kan tänka själv. Det betyget fanns ju inte när jag gick i skolan. Men jag i Sverige. Och det har det. Det har hänt mycket i skolan på 10 år. Jag tycker alltså att Sverige är världens bästa. Hänt mest. Det är briljant idag, tack så mycket. Rättstavningsprogram och autokorrekttjänster och sms-funktioner som fyller hela ordet när jag börjar skriva det. Briljant. Teknik som tar över värdet på kunskap. Sånt här måste man anpassa sig till. Värd någonting. Om det är näbbar och klor och lagstiftning. Försöka behålla status quo istället för att anpassa sig. Nu tycker jag att taxichaufförer ska kunna mycket. Jag tycker inte de ska kunna hitta. Jag tycker till exempel att de ska kunna miljövänlig körning så att de kör miljövänligare så de drar mindre bensin så det blir billigare att åka taxi. Det tycker jag är en bra kunskap. Det kan de utbilda sig i. Det kan vara ett krav. Jag tycker till exempel att de ska kunna hjärt-lungräddning så att alla taxichaufförer blir ambulerande ambulanser som kan göra hjärt-lungräddning. Det kan gärna vara ett lagkrav. Det kan inte vara att hitta. Det är bra att de har kunskap. De ska inte kunna hitta. De får gärna kunna tyska eller ryska eller kinesiska. Får gärna vara ett krav att... kopplat till väder. Nåväl, då frågar man taxichaufförerna liksom. Ja, varför inte GPS? Nej, jag hittar. Det grundar sig i att de har en yrkesstolthet som är jag är bra på att köra bil och jag är bra på att hitta. När den kunskapen helt tas bort av en teknik, då motarbetar de det här. Så de har alltså kämpat för att kravet om lokalkännedom ska finnas kvar. Och nu när det försvinner för en månad sedan, då är artikeln igår att taxibranschen kräver förbudet tillbaka. Jag tycker det är hysteriskt kul. Och så tar de upp, det finns någon incident här när någon blind har behövt leda en taxichaufför. Och det låter ju inte så bra, det är en bra artikel. Att det är tydligt att de inte gör det. Och då säger jag, men inte just nu va? Nej, men oftast. Och då tycker man ju att liksom, ditt jobb är att inte hitta ofta, ditt jobb är att hitta jämt. Varför köper du inte en GPS? Den är för dyr. Och då frågar man, vet vad en GPS kostar? Nej, det spelar ingen roll. Nej, det är alltså ett icke-argument. Har ingenting med saker. Då är ju bara frågan så här. Tänk dig att du är 14 år och bor på Sri Lanka. Och så står det här. I ett val. Och sen är du 14 år och så står det ett val i Sverige. Och så är valet så här. Vänta nu, ska jag utbilda mig mer eller ska jag inte utbilda mig mer? Jag skiter i utbilda mig, jag går på 10. Eller jag utbildar mig, jag får 20. Det är ett val. Det finns ett incitament här. Men så har vi den här personen och hennes val, den är så här.
Ska jag inte utbilda mig? Nej, jag trivs bra. Jag kan städa lite och ta hand om barnen. Så jag får mina 500, det är soft, det väljer jag. Eller, men jag utbildar mig och så jobbar jag här. Eller så utbildar jag mig, lär mig svenska och så jobbar jag här istället och får ut 10 000 kronor i månaden efter skatt. Det är 20 gånger, eller hur? Nej, det är 200, eller hur? Vad blir det? Hjälp mig nu. 20, va? Ja, 1000, 10 000 såklart. Det här är gånger 20 i belöning. Det här är gånger 2. Det här är alltså den frågan som du idag ska ställa till en 14-åring i Sverige. Om du lär dig srilankesiska och kan sitta i Sverige och jobba mot ett srilankesiskt företag och fick ut efter skatt 200 000 kronor i månaden, skulle du plugga vidare då och lära dig srilankesiska? Ni kan göra ett test på lunchen sen och gå ut och fråga dem som står där ute i montrarna och frågar. Är någon av er som skulle kunna tänka sig att lära sig srilankesiska, jobba mot ett annat företag i en annan del av världen och få ut efter skatt 200 000 kronor i månaden? Ja eller nej? Ett hyfsat incitament. 16 personer på varje plats på universiteten. Sökande som står i kön från att de föds för att komma in och få den kunskap som faktiskt har ett värde i ett globalt perspektiv. Det här kan man ju ha synpunkter på. Såklart. Det gör det ju inte mindre sant. Man kan ju vara som revisorn från Lund som säger så här: måste vi sätta stopp för? Här kan vi inte ha det. Och det går ju att göra det. Det är ganska lätt. Det är nämligen bara att stänga av internet där. Om vi nu tror att det skulle vara bra. Nu tycker jag att det här är bra för världen. Alltså. Jag menar, jag mötte ju universitetsstuderande i Harare. På väl de flesta typ 12 år. Jag ska inte reta upp exakta siffror här nu, utan det är bilden jag vill åt. Där går väl nästan alla då i en grundskola som gör att de har samma kunskap. Och då var det ingen längre som kunde gå in på en bank och säga jag ska vara kund där, jag ska vara chef här. För jag har pluggat i 12 år. För då sa alla som jobbar där, du, det har jag också. Men då var det så att för att kunna bli chef där så gick man på högskolan i 3 år till. Och sen gick man in och sa, nu ska jag vara chef här. Varför det? Gått på högskolan. Coolt, jobbet är ditt. Och då fick man en betalning här på 100% mer i betalt. För att man hade gått på högskolan. Alla var kunniga. Några var extra kunniga. De tjänade 10 000 i månaden. Du gick på högskolan, du tjänar 20 000 i månaden. 100% mer betalt. Kunskap sjunker. Men vi fortsätter på ett spår som fortfarande bygger på att det är väldigt värdefullt att ha kunskap. När den sanningen inte längre är sann. Och det betyder inte att jag säger att det är dumt att ha kunskap. Utan jag säger bara att det inte är lika mycket värt att ha kunskap idag som det var tidigare. Och då måste man anpassa sig till den verkligheten. Och jag ska ta några exempel här som jag tycker bevisar den här tesen, eller det här kanske då är kanske provocerande påståendet i många, många öron. Men jag ska göra det genom att dra en liten tidslinje här lite snabbt. Här har vi 100 år, här har vi 2012, här har vi 1912. Här ungefär så inför vi allmän skolplikt i Sverige lite tidigare. Och det gör vi såklart därför att samhället har förstått att vi har väldigt många okunniga människor här. Och så har vi några som har fått utbilda sig. Och de som har fått utbilda sig tillför mer till samhället. I värde, i utveckling, i framgång, i tillväxt. Om man nu vill definiera det så. Än de här okunniga bönderna. De var ju inte okunniga. De kunde ju något annat än det skolan lärde ut. Men 300 högsta chefer från hela världen. I miljardföretag. I dollar. Grattis är det. Frans och möter några av världens mest kreativa människor. Helt djupt imponerad. Lär mig om kreativitet inom arkitektur, vilket är dollar om året. Ja. Tredje störst i världen, svenskt företag. Här nere i andra hörnet får leda fram till liksom något svar idag. Utan jag hoppas att det kan leda fram till lite frågor. För jag har själv blivit lite fundersam. Nu lägger jag in någon bild här bara. Det här är de stora företagen som jag föreläser för. Ingen har vad jag säger. Man har precis folk sitter där som varandra. Alla kjol, varför har han kjol? Det går inte. Ingen har jag. Jag får börja om de första 5 minuterna igen. Det är inte så mycket jag har sagt. Den här upplevelsen, jag hoppas att jag lagt lite tid på det nu. Men jag hoppas att det på något sätt förklarar det som grunden till det som är min tes idag egentligen. Och den andra i vissa grupper, studenter framför oss. Kommer inte gott nytt år. Han svarar varför har han kjol på det. Så där i Sri Lanka. Då går jag ut med de här
så sorterar man in de där husen och så har jag listat. Sverige är ett livsfarligt land. Åk inte dit. Vem som helst kan vi mörda på öppen gata. Åk till Zimbabwe, till ett tryggt land. Och bara någon vecka senare så läser man ju om Zimbabwe i Dagens Nyheter. Och där står det ju: Zimbabwe är ett väldigt otryggt land. Åk inte dit. Och så läser man de zimbabwiska tidningarna som beskriver Zimbabwe som ett väldigt tryggt land. Tack vare den duktiga polisen. Det är samma upplevelse. Men jag tar en till, så den är lite annorlunda. Den handlar om när jag kommer till Zimbabwe och precis ska välja hus. Då är jag fast i den här svenska bildningen. Samma uppfostran, samma värderingar, samma erfarenheter, samma jobb. Det enda som skiljer oss åt är att en har levt i Sverige under den perioden och den andra har bott i Afrika. Men vi får samma intryck på två helt olika sätt. Jag behöver alltså inte ringa till Fredrik varje dag och berätta för honom vad han redan vet. Utan jag ringer bara och berättar det som är annorlunda, det som är nytt för mig. Och han får den insikten i Sverige, eller nu i Singapore. Jag kan bara ringa här. Och de senaste 8 åren har en av oss bott i Sverige och den andra har bott utomlands. Och det är egentligen grunden till hela det här passet. Och det har varit jätteintressant och spännande på många sätt. Jag bodde 2 år i Afrika och då bodde Fredrik i Sverige. Sen bodde jag 1/2 år på Sri Lanka i Asien. Då bodde Fredrik i Sverige. Sen bodde Fredrik 2 år i Kina. Då bodde jag i Sverige. Nu har han bott 4 år i Singapore och då har jag bott i Sverige. Och han är, då blir det här ett väldigt svårt uppdrag för mig faktiskt. Att prata för världens bästa om ett ämne som är otroligt. Men då är det så att jag ska göra mitt bästa, jag ska göra det utifrån mig själv då faktiskt, även om det kan kännas lite fokuserat kanske. Men jag tänkte göra det ändå, eller mig själv och Fredrik, och just utifrån att vi är enmansfilmer. Och det är lite speciellt. Liksom nära, men också lyfta upp det på en ganska stor och till och med internationell och global nivå. Sen om jag lyckas med det eller inte, det återstår väl att se. Men jag ska göra mitt bästa. Och normalt, det här är mitt jobb då, precis som många här inne. Är att stå framför människor och berätta och tala och dela med sig. Det här gör jag varje dag i princip, 180 gånger per år. Eller något liknande. Och normalt så bygger man ju upp det som att man gör lite kort presentation av vem man är. Man definierar ämnet. Man kör lite problemformulering. Man bygger upp någonting om potentialen i ämnet och så avslutar man med actions. Liksom. Det där är ju gamla retoriska regler från 2000 år sedan. Så gör man ett tal. Jag tänkte bryta mot det helt idag. Och ni förstår ju själva att om man säger att man ska bryta mot 2000 år gamla retoriska regler som man vet funkar, då ger man sig direkt ut på ganska svag is. Och vad jag tänkte hoppa över idag, det är det här, de här sista delarna. Alltså, det här är potentialen och det här ska man göra. Därför att jag insåg att den här gruppen är nog väldigt bra på just det. Och istället så tänkte jag koncentrera mig på definitionen av det här ämnet och så kanske problemformuleringen då. Och så får vi väl kanske säga att det här liksom retoriska knepet som man brukar använda sig av för att nå fram med ett budskap, det är så att vi gör det här tillsammans. Alltså, det är 1 timme och 50 minuter med de första delarna och så lägger vi på 2, 3, 4, 5 år där ni tillsammans liksom gör den avslutande delen av föreläsningen som är så här ska vi göra. Nu vet inte jag om det här funkar eller kanske blir helt platt fall på slutet liksom. Men jag ska göra mitt bästa. Man kan inte göra mer än så. Jag börjar med en naken bild på sig själv. Det är inte alla som gör det på seminarier. Det handlar ju om att bryta mönster, så jag gjorde det. Och det är jag och brorsan, det där, tvillingbrorsan, Fredrik Harén heter han. Vi är ju då ganska lika, vi är enäggstvillingar. Vi har samma gener, vi har samma uppfostran. Vi hade samma betyg i skolan för vi satt i samma klass bredvid varandra. Vi hade lika många fel på proven, så det var ganska lätt att sätta samma betyg. Vi hade fel på samma frågor. Och sen kunde inte lärarna skillnad på oss heller, så det var liksom tvunget att bli samma betyg. Och de senaste 13 åren har vi haft samma jobb. Och jobbet är ju faktiskt det här. Att tala kreativitet. Nu är det Fredrik som är där uppe. Jag var lite snäll mot honom och satt åt lite strategiskt. Och det är jag som faller, tydligen.